Ja, att komma in med grova skor och trampa på en matta, det är kanske inte brukligt eller ens av fint. Och den här mattan som jag nu står på, den har säkerligen också trampat som många andra grova skor. Ja. Det är Etel. Du har gjort den här mattan bland annat. Ja, och det är egentligen ett prov som vi vävde. För jag skulle göra en stor matta till residenset i Karlstad för 50 år sedan ungefär. Och då fick en praktikant väva den här mattan. Så den är lite ojämnt. Den har legat i hallen i 40-50 år. Här? Ja, där jag bott i Karlstad. Ja. Jag bodde i Karlstad i 30 år. Så alla på hemvärldspojkar och alla människor. För jag tycker inte om att behöva ta av mig skorna när jag kommer in. Utan mina mattor, de är för att gå på. Men ska jag inte ta av mig skorna i alla fall? Nej. Inte här i huset. Nu när jag tittar bakom här så ser jag hur mycket härver som helst. Kan vi inte gå in och titta lite grann på det? Jo, det kan vi göra. Här har jag mina garner. Garner, ja. Är det till mattor här? Nej, inte. Det mesta är vanliga vävgarner som man väver tyger utav. Eller gobelänger. Och lite mattgarner har jag där nere också. Men det har jag nästan gjort slut på för att vi har knutit ryer. Och nötorsgarner som vi väver rullakansmattor med, det har jag i Karlstad hos en väverska som har vävt åt mig. Du sa tyger, ja. Det här är en damast som jag gjorde. Det är Borgviks kyrktak som är vävt i damast som jag gjorde till Värmlandsgåvan som skickades till Svenska institutet i Minneapolis. De, alla socknar i Värmland skänkte någonting till detta Svenska institutet. Och då gjorde jag taket i Borgviks kyrka. Undrar ligger den helt annorlunda? Ja, det är en trasrya. Den vävde jag i somras i sommarstugan uppe i Bergsjö. Det är lite mer påsklik. Ja, det är ringblommor. Ja, det förstår jag. Och det är vävt i rya. Du, när jag tittar mig runt i övrigt här så ser jag en massa träskulpturer längst upp här. Ja, det var pappa som han började att tälja när han var 65 år, när han blev folkpensionär. Och då, han gjorde sådana små figurer som hade olika sysselsättningar. Men det här, det är Gösta Berlings saga, prästen som står i predikstolen. Och där är majorskan och prästen som ligger i snödrivan. Och där är vargarna som över fryken. Och den stora tjädern där, det var något av det första han gjorde. Han högg den direkt i en stubbe. Du har alltså ett arv, konstnärligt arv kan vi säga. Ja, visst det har jag. Du, din pappa sa du. Ja. Var bodde ni någonstans? Jag är född uppe i Sjöändan på Bergsjötorp. Ja. Och sen bodde vi på Näset. Näset är? Det är där mot Sköld och Rickard Ege Olofsson. Doktor Hallberg bor där nu. På Näset i Ulvättern. Ja, så i Ulvättern, ja. Ja. Jaha. Där bodde vi när jag var 3-4 år. Mm. Så mina första minnen har jag uppifrån Näset. Mm. Jag kommer ihåg när mamma och jag var ute på kvällen. Vi skulle väl gå till lagorn. För de hade 3 kor. Det var ju efter kriget då. Så det var... Och det var efter kriget, vilket... Första världskriget. Ja, du är född. Jag är gammal, ja. Jo, och månen sken så det var alldeles blå och vit, vet du. Och det knarrade i snön. Och så kött räven. Det var så kusligt. Så än idag så kan jag känna den där kusliga. Och jag har andra minne där uppe från Bergsjö. Men du, jag vill gärna titta och visa lite mer av vad du har gjort här. Kan vi gå in i ett annat rum som jag sett du har? Det kan vi göra. Ja, du vet, här på soffan har du en massa
Skissa? Ja, det är skisser. Den här, om jag får titta på den här. Ja. Vad är det för någonting? Det är skissen till Kristinehamns kyrka. Skolmatta. Ja, vad symboliserar den för någonting? Jo, det är kyrkoherde Johansson, han sjöng. Gör en portarna höga och dörrarna vida, så är hon hos konung och tåga där inne. Ja, det kan man alltså se liksom. Det är bogar och så. Portarna, ja. Ja, och det är ju, det gjorde jag tidigt på 1950 eller någonting. Så man förändras ju när man gör skisser. Så titta på en till här då. Ja, det är Remmens skolmatta. Det är det? Ja, och det var kyrkoherden som kom tidigt i morgon hem till mig på Herrhagen när jag bodde där. Och ville ha att jag skulle göra en skolmatta till Remmen. Då står det här, säger jag. Skog, malm och järn. Ja, just det. Så det är masugnarna och det är malmen i jorden och det är skog, borden är skogen. Borden runt om, ja. Ja, just det. Ja, det. Ritar du alltid en sån här skiss för varje matta? Ja, det måste jag måste ju lämna in någonting. Ja. Och först i början så gjorde jag flera och de fick välja. Det gick inte för de blev osams. Ingen ville ha, utan sen gör bara en skiss. Här har du en annan skiss. Det är en kormatta, Karlstad domkyrka. Ja. Vävd i rörlakan. I rörlakan, ja. Den ska jag återkomma till så småningom. Ja, just det. Faktiskt. Ja. För du, jag tittar här på bordet. Det här verkar vara dagens arbete nästan. Ja, det är en rya som mamma vävde till utställningen som var på Södermalmsskolan. När Kristinehamn fyllde 300 år. 1942 alltså? Ja, 42 eller 43. Och den hade, mamma vävde den i två bitar och sydde ihop den. Och den var alldeles utsliten, det var bara själva knuten kvar här. Och jag tyckte det var synd att slänga bort den, så att jag skickade den på tvätt och sen har jag sytt i nytt nästan hela mattan. Det är det du har det här till, va? Ja. Mm. Men då tog det slut på ryagarnet som är grovt så. Men det gick bra att ta gobelänggarn och entrådigt ullgarn. Ja, det var alltså inte bara pappa du hade konstnärligt arbete, utan mamma också. Mamma var jätteduktig att väva. Mm. Och hade verkligen sinne för möbler och saker. Nu vet jag att du har in i ett annat rum här en del andra saker som du har gjort alltså. Kan vi få titta på det också? Ja, jag har så mycket saker överallt. Så. Ja, Ethel, du har naturligtvis fått utbildning till konstnär. Ja. Ja. Hur gick det till? Eller var fick du den? Jag var väldigt duktig i teckning när jag gick i folkskolan här. Mm. Och så jag visste att jag skulle bli teckningslärare eller inredningsarkitekt som var populärt då. Men jag var för ung. Jag tog realen på KPS på 2 år, för jag ville inte gå i 4 år. Det tog för lång tid. Och sen sökte jag in då på Tekniska skolan i Stockholm för att bli teckningslärare. Och jag gick 3 år som teckningslärare, men sen slog jag om och blev heltextilare istället. Och bli tecknare av textila mönster. Så det var 5 år i Stockholm. Var det Konstfack? Ja, Konstfack. Men det hette det inte på den tiden. Det gjorde det inte. Nej, det låg på Mäster Samuelsgatan, en gammal stor skola. Det hette Högre konstindustriella skolan, heter det. Var fick du arbete sen någonstans då? Jo, jag var färdig där 1939 på våren. Och då for vi till Italien på skolresa en hel månad. Och for igen, var vi var i Berlin och München och Venedig och Florens och Rom en hel månad. Och såg verkligen, det var ju så fint innan kriget bröt ut överallt. Men sen och sen kom jag hem strax före midsommar och det var fullt med trupper med på. Och alla stationer var fullt upp till korridoren genom Tyskland. Och jag har sett Mussolini på Palazzo Venezia i Rom. Och sen kom jag hem strax före midsommar.
när jag kom hem dagen, natten innan. Och då var mamma och pappa på Rommehed på lantbruksmöte. Så och jag cyklade upp till Sjöändan. För jag trodde att de var där. Men då fick jag gå upp till mormor istället och hon berättade att de var borta allihop. Och sen fick jag mitt första arbete, det var på Jönköpings läns hemslöjd. Och där började jag 1 augusti och 1 september bröt kriget ut. Och då var kallt det var i Jönköping. Hela Vättern låg på där och det var ju vansinnigt kallt. Hur länge var du där nere då? 2,5 år ungefär. Kom du till Kristinehamn sen eller? Nej, jag gjorde lite. Jag var väl kanske ett halvår. Nej, jag Karlstad, för jag hade praktiserat 2 somrar på Värmlands hemslöjd i Karlstad. Ja. Så jag var på Värmlands hemslöjd i 15 år. Från och till lite grann. Och sen började jag egen ateljé. Hälsta? Nej, i Karlstad. Jag bodde 30 år i Karlstad. 30 år? Ja. Jag tycker jag vill minnas att du har haft en hel del här i stan. Jo, sen. Hela tiden nästan så var jag ämneslärare på praktiska skolan. Jag hade fackteknik och konstsömnad. I 20 år hade jag timtjänst alltså. För jag har alltid haft 2-3 arbeten på gång på samma. För att göra stora kyrkmattor som tar 2 år kanske att göra. Det lever ni inte på. Utan jag har varit teckningslärare och jag har varit terapeut på Stensta 1,5 år. Och det var väldigt roligt. Du, när jag tittar här i album som du har, så har du också skisser här som har gjort. Det här är alltså... Det här är Kils. De byggde en ny kyrka i Kil. Stora Kil, ja. Ja, i Stora Kil, in i samhället. Och då hade de bett mig att komma dit för att de skulle renovera några textilier. Och då berättade jag om Brunskogs kyrka där jag hade fått, jag skulle lämna förslag till Brunskogs kyrka. Och då tänkte jag att där var förut ett altarskåp med nattvarden. Och då tänkte jag, då skrev jag till förslag att jag skulle göra nattvarden så att människor i Brunskog... Är det här möjligtvis? Det är nattvarden. Nattvarden i Brunskogs kyrka? Nej, det här är i Kils kyrka. Men jag berättade för kyrkoherden i Kil om vad jag hade föreslagit i Brunskog. Mm. Och det fäste han sig vid. Och så fick jag att jag skulle lämna förslag till den här nya kyrkan. Men då skulle jag fara till Amerika. För Elisabeth, min dotter som bor där och har bott där i 23 år. Hon skulle ha sitt första barn. Så jag skulle åka dit. Så jag vill inte göra något förslag till Kils kyrka. Men och då åkte jag med Leiker. Man åkte båt till London och så skulle man flyga. Och det var 1 augusti och hela Europa var på flygplatsen där. Jag kom inte med och då stod det några bakom mig och jag sa, vad ska jag göra? Åk hem, sa jag. Och jag tog mina väskor och åkte in till hotellet. Jag var hela veckan och väntade på att jag skulle komma med flyg. Och det gick inte, jag fick fara hem igen. Och då gjorde jag, då tänkte jag på den där Kils kyrka. Och då gjorde jag skisser. Alltså, ja, den, ja. Bara 4, den skulle vara 4x4 meter. Och då gjorde jag så små skisser som bara var 4 centimeter. Den lilla där. Men hur såg Brunskogs kyrka? Du har gjort många mattor, va? Många kyrkmattor. Ja, jag har gjort ett 50-tal. 50-tal? Ja, det mesta är i Värmland. Jag har nästan gjort i varenda kyrka. Var har du exempelvis då Brunskogs kyrkas matta? Ja, den har jag. Det var så... Alltså, jag skulle ha utställning i Svenska kyrkan i New York. Och då visste jag inte faktiskt vad jag hade gjort. Med Elisabeths fråga, hur många mattor har du gjort egentligen? Ja, det vet inte jag. Och så hörde en god vän till mig, Eva Pålsson, som är lärare, har varit lärarinna här. Och är mycket intresserad utav. Så hon har far omkring och fotograferat nästan alla mina kyrkliga textilier.
Så det, tack vare det så har jag lite reda på det. Brunskogs kyrka, det är en fin matta också. Ja, den är blå. Mm. För att det var Ingmar Löf som gjorde det krucifixet som är till altar. Men du, om vi lämnar de här mattorna ett tag här, va? Ja. Så har jag här bredvid mig bland annat en väldigt... Ja. Vad är det här för någonting? Det är... Om vi visar den framför kameran, det, vad symboliserar den? Det här, det var en korg jag hade med palsternackor och jordärtskockor. Ja. Och så hade jag fått ett grovt... Vi ska vika den så att de ser den i kameran. Eller? Jo, jag hade fått ett väldigt grovt linnetyg utav en vävlarinna. Det var så vasst så jag tvättade. Och då tyckte jag färgerna och alltihop passar så bra. För det är mitt fritidsintresse det här att göra broderier. Jag tycker nästan det är roligare än att måla. Så det här är träden utanför här. Utanför här, ja. Och den har du alltså gjort i... Ja, den har jag... Vi ska visa den så att kameran ser den. Du har broderat den i... Med knyppelgarn. Tunt knyppelgarn. Och då har jag suttit där i soffan, här bakom här. Ja, du ser genom fönstret. Träderna som du visar, det är alltså... Ja, vid bron, kavaljeren. Jag har ju stenen. Jag tyckte jag kom hem när jag kom in i den här lägenheten. För här nedanför fönstret står stenen där det står Sjöändan Kristinehamn på. Så jag tycker precis jag kom hem när jag kom in i den här lägenheten. Du har visat mig en annan sak också som du har här, som du håller på att arbeta med fortfarande. Det är fåglar. Ja, men det här blir ju väldigt gott. Så ja. Ja. Det måste visa. Det är måsarna som flyger där ute. Så jag har hållit på med det i flera år, för att det är ju bara på våren egentligen som de flyger upp. Det är som du uppfattar dem ifrån fönstret här. Ja. Du ser dem flygande. Jag tittar på dem och så sätter jag om någon brodering. Vad fint. Så jag ritar aldrig upp någonting, utan jag sätter mig och syr. Och den har hållit på med i flera år, säger du? Ja, det har jag gjort hela livet. Ja, men just den här alltså? Ja, så den där har jag... Ja visst, för att det är bara på våren jag kan göra de mossarna. Men här utanför nu, i närheten av Valundsgården, där finns det en massa änder också. Ja, den här tavlan. Hundratals änder är här ute. Men nu håller de ju på och... Pålar, så nu har de skrämt bort dem allihop. Men det är så mycket fåglar där ute. Den här har du gjort i vilket material? Ja, det är både hylla och linne. Broderiet är nog gjort med linne. Ja. Att göra en sån här tavla, hur lång tid tar det? Det vet jag inte. Jag har ingen aning. Nej, jag ser lite då och lite då. Det då och då, ja. Det kan ju ta år innan det blir färdigt. Du... Den här med träden här, den höll jag på med hela vintern. Och det var bart som det ser ut nu. Men så plötsligt i maj så slog det ut på två dagar. Och då gjorde jag en bord här uppe med det gröna trädet. För på japanska träsnitt och sådana, där är det ofta en bord. Mm. Så att jag tänkte att så får jag med bladen också. När du... Gör dina mattor och tavlor här. Får du inspirationen i något religiöst hänseende? Ja, det får jag säga. Att det är ofta ord mer än bilder eller som jag får inspiration av. En text i Bibeln eller en psalm eller någonting sånt. Psalmer? Är det någon speciell psalm som du tycker är fin då? Ja, det är många. Jag tycker mycket om psalmer. Jag tycker mycket om... Jag saknar på radion det här... Morgonandakten? Nej, klockan 11 var det. Och nu heter det Andrum. Och det är inte alls de här gamla fina sångerna som de hade förr i världen. Nej. Ja, Etel, jag tror jag skulle kunna sitta här länge som helst och prata. Men jag tittar bakom ryggen på det här. Här har du också några teckningar på väggen. Ja, tre stycken. Det är dina där. Ja, de har jag gjort
När jag har varit nere hos Mobergs, här i Örup Moberg, nere i Gold, nere i Provence. Frankrike. Jag har varit hos dem många gånger. Och då gick Harry ut tidigt på morgonen och målade. Och då tänkte jag, jag kan ju jag också. Så jag tog ett block och så tecknade jag istället. Mm. Du sa att du hade en dotter, men får gå till din egen person lite mera. Du hade en, eller har en dotter som är gift i USA. Ja. Sen har du en son också. Ja, det har jag. Han bor här i stan. Han bor här i stan, ja. Du har levt ensam, kan man säga, med dem. Ja, visst. Huvuddelen av deras uppväxttid. Alltså. Ja, det har jag. Och har slitit hårt. Asch, jag har roligt. Du har roligt också? Ja. Men du har gett dem välutbildade bägge två och har fått bra jobb. Ja, det har gått bra. Men det är ditt humör som har hjälpt dig också mycket. Ja, det är möjligt. Glad och positiv. Ja, det kanske. Jag är blygsam. Ja, jag vet inte. Och sen jag har varit väldigt mycket ute och rest. Och jag förstår inte hur jag har kunnat varken få tid eller pengar. Att jag klarar av och varit ute. Jag har ju varit i Amerika. Första gången jag for till Amerika, det var 52. Det var när jag hade gjort den där Värmlandsgåvan i Karlstad på Hemslöjden. Och så hade jag hängt i utställning på museet. Och så skulle landshövdingen och flera, de skulle till Amerika och inviga det där. Och jag var så trött på Hemslöjden. Jag hade varit där så länge och jag kom ingen väg, tyckte jag. Så att, och jag hade sökt Sverige-Amerika-stiftelsens stipendium, men det fick jag inte, för de påstod att det fanns inga textilier att studera i Amerika. Och där, varenda museum och alla indianmuseer, jag ordnar, men det kan jag berätta en hel dag om den Amerikaresan, när jag åkte buss runt hela Amerika ett halvår. Ja, tyvärr dela, så kan vi väl inte göra det. Och dela in Amerika i 50 dollars bitar. Ja, tyvärr så kan vi inte sitta en hel dag och berätta. Nej, det ska vi inte göra. Jag skulle vilja säga så här. Jag tackar för att du fått komma hit och höra om ett händelserikt liv. Och som du är fortfarande aktiv. Men vi ska sluta det här programmet med en predikan ifrån Karlstad domkyrka. Där de predikar lite grann om din matta. Ja, och det roliga var att hon visste inte om att jag fanns när hon höll den predikan, utan först efteråt så fick hon veta att jag fanns i Kristinehamn. Då tittar vi på den då. Vi har en matta här i koret. Korsets armar avtecknar sig som mönstret innanför det hela. Det går som ett sug in mot mitten. Det är dit du ska, du människa, som ännu bara står och ser. Vägen dit är inte lätt. Ibland är den blodröd av smärta. Men när du är där i korsets mitt, då finns där en källa. Den djupblå källan med livets vatten. I korsets mitt, i lidandets och ensamhetens mitt, i vardagsgörats mitt, där är källan att stiga ner i, att sköljas ren i, att få nytt liv igen av. Vänd dig om, låt dig dragas in mot mitten, låt dig dras in i uppståndelseliv.